som tillsammans med Kulturhuset arrangerar denna kväll. Vad skiljer egentligen kvinnor och män? Det ska vi prata om. Det är ju ett ämne som återkommer i det offentliga samtalet hela tiden och på alla möjliga sätt. Kanske ska vi ta en liten annan vinkel än den vanliga. Vi har alla läst om det här fallet Caster Semenya, sydafrikanska medeldistanslöparen som av Internationella friidrottsförbundet tvingades medicinera ner sina testosteronnivåer för att få fortsätta tävla. Alltså rent biologiskt så verkar det vara så att gränsen mellan vad som är man och kvinna inte är så uppenbart solklar. Det är liksom inte ett eller noll. Eller är det det? Det ska panelen få förklara för mig eftersom jag inte är medicinare. Och vi har ju också nu en diskussion kring att unga människor upplever det som kallas för könsdysfori, upplevelsen av att vara född fel kön. Och det finns en debatt om huruvida man ska få göra könskorrigerande kirurgi vid relativt unga åldrar. Vad kan det här handla om egentligen? Det tänkte jag också vi skulle beröra. Men naturligtvis också de klassiska frågorna om finns det något belägg för könsskillnader utöver de uppenbart biologiska, alltså kognitivt eller så vidare. Allt detta ska vi klara av på en timme. Mot slutet kommer vi släppa in lite frågor från publiken den här gången. Och jag har med mig då en panel som ska tala om detta. Det är Torbjörn Tännsjö här, professor emeritus i praktisk filosofi, Stockholms universitet. Och det är Angelica Lindén Hirschberg som är professor i gynekologi vid Karolinska institutet. Och det är Marcus Heilig som är professor i psykiatri vid Linköpings universitet. Först och främst, låt oss börja med den rent biologiska frågan. Är det verkligen en tydlig gräns mellan vad som är man och kvinna biologiskt? Vem ska börja? När det gäller vilka egenskaper? Nu menar jag alltså på biologisk nivå, ja. Testosteronhalter. Jag har träffat en professor i neurovetenskap i USA som heter Patricia Churchland. Mm. Hennes bror har XXY-kromosom, om jag minns rätt. Mm. Det vill säga kromosomuppsättningen är både man och kvinna samtidigt. Till exempel, för att ta ett väldigt konkret exempel. Så det var intressant. Du gjorde en dikotomi redan när du liksom introducerade diskussionen. Det är klart att det finns de uppenbara biologiska skillnaderna. Sen har vi det som implicerat inte skulle vara biologiskt, nämligen kognition. Och för mig som håller på med att försöka förstå hur hjärnan genererar kognitioner, emotioner och annat, så känns det där väldigt konstigt. Mm. Det är ju så att de fenomenen är ju produkter av hjärnprocesser som i grunden är biologiska. Men de kanske också kan vara påverkade av kultur? Självklart, de är det. Det vet vi. Men i den mån de blir det så kan det, om man inte tror att det sitter någon liten homunculus uppe i hjärnan fortfarande, så kan ju inte den påverkan ske på annat sätt än genom att påverka hur hjärnfunktionen utspelar sig i den individens hjärna. Så jag tror att vi behöver göra rent hus med, till att börja med att säga att det finns någon slags ett universum som är biologiskt och ett som mer handlar om kognitioner och så här icke-biologiska fenomen. Det är olika fönster in på samma processer. Vad tänker Angelica först? Ja, men jag tror så här att man först kanske måste definiera olika begrepp. Och om man ska börja med att prata om biologiskt kön så brukar vi prata om kromosomer, alltså könskromosomer. Och det vanliga är ju att män har XY och att kvinnor har XX. Men det finns variation där, så att precis som du sa, män kan ha kvinnlig kromosomuppsättning och tvärtom. Kromosomerna är en sak och kromosomerna är första steget till att bestämma om det ska bildas testiklar eller äggstockar hos människa. Och det är ju könskörtlarna, så att det är den andra faktorn då, så att säga. Ibland blir det inte rakt så att om man har XY så bildas det testiklar, utan det kan bildas en annan typ av könskörtlar. Men sen har vi också de yttre könsorganen. Och även där då så är det inte alltid så att XY, testiklar och penis och skrotum hänger ihop, utan det finns en variation. Så att det är väl de tre viktigaste aspekterna på biologiskt kön.
Men sen har vi så många andra aspekter. Vi har ju då könsidentitet, och där finns ju också en variation som inte alltid hänger ihop med det biologiska könet. Och sen så har vi könsroller. Mm. Och allt det här kan ju då naturligtvis påverkas av sociokulturella faktorer och olika miljöer. I nästa print, Tobin, bara en kort fråga om detta. kromosomerna. Det här exemplet jag berättade om, Patricia Churchlands bror, hon kallar honom bror, men han har XXY. I vilken mening är han en bror då? Ja, alltså ytterst så är det ju bara individen själv som kan identifiera sitt kön och vad man känner sig hemma. Nu pratar vi, som du nämnde då, att vi pratar ju binärt nu här lite grann, och att manligt eller kvinnligt, men det finns ju faktiskt de som också känner sig som varken man eller kvinna, så att säga. Men ytterst är det ju individen själv som definierar sig, hur man uppfattar sig. Så det är ju egentligen inte alls kopplat till det biologiska könet, eller behöver inte vara kopplat till det. Torbjörn? När man ställer frågan så här, vad är det som egentligen skiljer män från kvinnor, liksom vilka kännetecken, definierade kännetecken för den ena eller andra kategorin, så tror jag att man egentligen har gjort ett kategorimisstag redan, för att alltså jag mer och mer börjar luta åt att vi ska sluta prata om kön, om män och kvinnor. Och framförallt tycker jag att vi inte ska diskriminera mellan män och kvinnor. Inte ens inom idrotten, vi kan komma till det så småningom. Men överhuvudtaget i samhället bör vi inte... Den där skillnaden mellan män och kvinnor är aldrig viktig. Det är alltid någonting annat vi är ute efter när vi vill göra den skillnaden. I vissa medicinska sammanhang kan det vara den där Y-kromosomen exempelvis. Vi har någon kvinna som väntar ett barn. Hon har en sjukdom, Kennedys sjukdom exempelvis, som du är väl bekant med. Om det hon väntar, brukar man säga, är en pojke, så kan det vara anledning att testa den där pojken för sjukdomen. Om det är en flicka så kan man bara låta det passera, för flickan kommer inte att få sjukdomen. Vad är Kennedys sjukdom för något? Ja, det är en muskeldystrofi som är allvarlig men inte riktigt livshotande. Men ett rejält besvär som man får när man har en sjukdom. Och ingen bot egentligen. Så att man gör fosterdiagnostik på detta. Och då säger man ofta sånt som man vill veta om det är en pojke eller flicka. Men där är det ju Y-kromosomen man är ute efter och ingenting annat. Och det är ju bara en aspekt av kön. Och det är bara en. Ja, alltså man skulle inte behöva dra in talet om kön. Här är Y-kromosomen som är viktig. I något annat idrottssammanhang är det kanske testosteronnivån som är viktig. I något tredje sammanhang så är det om jag vill ha samlag med en kvinna och vaginalt samlag med en människa, skulle jag snarare säga, så är det viktigt att de har en vagina och så vidare och så vidare. Allting delar upp sig i andra frågeställningar egentligen. Mm. Så att jag tror att det är naturligtvis hisnade. Vi kan ju inte sluta prata om män och kvinnor, men egentligen borde vi göra det, tror jag. Och vi borde framförallt inte diskriminera på den grunden. Utan så fort vi vill diskriminera borde vi undersöka vad det är som är intressant i det här sammanhanget. Och det upplöser sig en mängd av andra faktorer. Så det är väldigt problematiskt med det att likställa det faktum med att vi skulle ens prata om skillnader och implicit säga att där börjar diskriminering. Det går alldeles utmärkt att säga att människor är olika och det är något vi bejakar och absolut aldrig ska tillåta ska ligga till grund för diskriminering. Och att vi samtidigt inte ska blunda för skillnader som är så uppenbara. Så att på ett sätt så är det ett väldigt gott tecken på hur långt vi har kommit i någon slags välstånd, hälsa etc. Så att vi kan tillåta oss att ens säga att det där med kön inte skulle spela någon roll. Jag har två exempel som tar ner från de här esoteriska, ovanliga avvikelserna som är kul att diskutera men kanske inte har så mycket med de flestas vardag att göra. Låt oss ta ner det till två väldigt konkreta exempel. Det ena är genom de 300 000 år av evolution som vår art har, eller så där omkring, så är det ju så att det här med om man skulle kunna bära barn eller inte, det var en livsavgörande fråga, för det var förenat med bokstavligen talat livsfara att föra livet vidare. Och så är det fortfarande i många länder som inte hunnit lika långt i välståndsutvecklingen som vad vi har gjort. Och det är väldigt härligt att vi har kommit så långt så vi kan tillåta oss att glömma bort det och säga att den skillnaden är
irrelevant för oss här och nu. Den är fortfarande inte irrelevant för väldigt många kvinnor i världen. Den andra, lite mindre allvarlig, så där man tar ner det hela till vardagen. Skillnaden i muskelmassa mellan män och kvinnor är så stor i medeltal så att överlappet blir rätt så begränsat. Det är klart att det finns skillnad inom könen, men i realiteten så är de här fördelningarna så pass vitt isär. Och så länge jag inte begrep det, och så länge jag inte tillät mig att ta hänsyn till det i vardagen, så var jag ju lika förbannad varje gång min fru hade varit och handlat, för jag tyckte hon hade köpt hem för få mjölkkartonger. Och sen så pratade vi om det där och så insåg jag, okej, det som är en obetydlig vikt för mig var faktiskt väldigt tungt för henne att släpa på. Och det får väl ändå illustrera att om vi inte beaktar systematiska skillnader som finns mellan könen, så finns ju där potentiellt början till en diskriminering och en behandling som inte ger alla lika möjligheter väl så mycket som om vi gör det omvända. Men Angelica först. Mm. Nej, men jag tänker så här, om vi pratar om biologisk kön. Jag råkar tycka att kön är väldigt intressant och spännande. Och det yttersta syftet med biologisk kön, det är ju reproduktion. Ja. Att vi ska föröka oss och vi ska ta hand om vår avkomma. I det spelar också roll det här med könsroller och könsidentitet. Men det här syftet håller ju på att ändra sig i och med den här tekniska utvecklingen av fertilitetsbehandling. Och idag är det ju så att individer som tidigare inte har kunnat få barn, som är infertila av olika skäl eller som inte kan tänka sig eller inte kan ha ihop det med motsatta könet, kan idag få barn. Och då på något vis då tappar vi ju lite grann syftet där med biologiska kön. Mm. Och jag tror att på sikt att det kommer ändra både, det kommer påverka i alla fall både könsroller och könsidentitet. Det är jag ganska säker på. Och det tror mer på samma tema, men alltså först så tror jag att vi ska ju diskriminera i samhället. Det är klart vi måste diskriminera, skilja. Du får göra det där och du får göra det och så vidare. Men inte på basis av kön, tror jag. Inte din, om din fru råkar vara svagare än du, så är det som är skillnaden som gör att du ska ta lite extra och hon lite mindre. Men den statistiska skillnaden där är ju oväsentlig, eller hur, i det sammanhanget? Varför är det? Det är ju inte det är väl din styrka och hennes styrka som avgör vem som ska bära, inte om det skulle visa sig. Men om fördelningarna ligger så att det nästan alltid är så att kvinnan har en lägre muskelmassa, så blir det ju ändå meningsfullt att i alla fall tänka tanken att det finns något här att bära. Men anta att det vore tvärtom i ert fall. Då ska ni väl beakta den konkreta omständigheten snarare än den statistiska sambandet där. Och vad jag tror, men däremot måste man ju diskriminera. Alltså den som är starkare tar mer än den som är svagare. Och vi måste diskriminera inom sjukvård och så vidare med avseende på kromosomuppsättning och annat. Vem som får vilken behandling. Så vi måste göra skillnad, diskriminera. Det är bara det att jag tror att könsuppdelningen, den dikotoma könsuppdelningen som du är inne på när det gäller att bära barn och så vidare. Nu kan man också transplantera livmödrar. I princip kan även män bära graviditeter idag. Men vad jag menar just att utifrån syftet reproduktion så har det varit viktigt med de här skillnaderna. Ja, men det är ingen tillfällighet att vi har den förenklade terminologin för att den har varit funktionell. Men det syftet håller på att ändra sig. Ja, men visst, det är det vi är överens om. Fast Angelica, jag håller med och det är väldigt spännande. I den bok jag skrivit så har jag konstaterat att vi är ju den... Vad har du skrivit för bok? Berätta. Vilket förlag! Just det. Nej, men jag har ju intresserat mig för hur hjärnan organiseras och arbetar, och där ingår ju förstås könshormonerna som en otroligt viktig faktor för att organisera hjärnorna och få konsekvenser för hur mönster av beteende uppstår. Men det är ju, du har ju rätt, va? Vi är ju den första art som på något sätt har brutit oss ur evolutionsfängelset i den meningen att om vi bestämmer oss för att förändra de förutsättningar som har rått i de här 300 000 åren så kan vi i många avseenden göra det. Mitt klassiska exempel är att förr kunde ju inte diabetiker få barn. Mm. Och
nu kan diabetiker i stort sett ha lika goda utsikter att få barn som alla andra. Va? Så det är bara ett väldigt konkret exempel. Så jag utesluter inte att det kan bli som du säger, men just det blir på något sätt ändå lite märkligt, för just nu så är det marginalfenomen. De är teoretiskt intressanta, de är intressanta för de människor det handlar om, och där ska vi ha stor respekt och varsamhet. Men det är fortfarande så att de flesta av oss by far fortsätter att bära livet vidare på det, på samma sätt som vi gjort i 300 000 år. Och jag ser inte riktigt det ta slut imorgon. Gör du det? Nej, det gör jag inte. Men jag tycker att den här utvecklingen går väldigt, väldigt snabbt. Och lite grann är det på gott och ont, skulle jag vilja säga. Jag menar, den tekniska utvecklingen inom till exempel fertilitetsbehandling och det område som jag jobbar inom är ju helt enastående. Om jag tänker bara på mitt eget yrkesliv, så att säga, vad otroligt mycket som har hänt. Men ibland kan man ju tycka då, det som kommer in på ditt område, att tekniken går före etiken. Och det är ju väldigt mycket trender inom såna här lite laddade områden också. Och jag tror att man inte alltid har konsekvenserna fram, att man har insikt om konsekvenser, och också att lagändringar görs på grund av opinion och trender och så vidare, och man förstår inte riktigt konsekvenserna. Så att jag som är inom det här området kan ibland tycka att nu går det kanske lite fort. Får jag fråga en sak? Alltså, jag tänker så här, kan det inte vara så att vi är att vi blir begränsade av den här dikotomin manligt kvinnligt, så att vi även analyserar vetenskapliga data på ett felaktigt sätt? Ska jag ge ett konkret exempel med vad jag menar med det? Och det här är någonting jag läste, så jag är inte 100% säker på att det här stämmer, men man kan göra det som ett tankeexperiment, eller också är det faktiskt på det här viset. Jo, man mäter då en speciell kognitiv förmåga som man kallar för spatial förmåga, alltså förmågan att tänka tredimensionellt och vika ihop grejer liksom tredimensionellt i tanken. Och då fångade jag upp i någon artikel att det finns en statistiskt signifikant medelvärdesskillnad mellan män och kvinnor i den förmågan, så att säga, normalfördelningskurvmässigt. Men skillnaden är större mellan vänsterhänta och högerhänta när det gäller spatialförmåga än mellan män och kvinnor. Vilket om det nu är så innebär ju det att själva kategoriseringen av kön är alltså en irrelevant kategorisering för spatialförmåga. Utan hänthet är en mer relevant kategorisering. Men det tänker man inte på, därför man tänker direkt på ja, här ser vi en liten medelvärdesskillnad mellan män och kvinnor. Det är ju ditt specialområde, inte det? Ja, alltså för det första så illustrerar du ännu en gång ett av de stora problemen vi har i den här typen av komplexa diskussioner. Antingen så är det ena som är relevant, eller så är det andra. Okay. Hans Rosling, man måste kunna hålla mer än en tanke i huvudet samtidigt. Det här är ju komplexa beteenden. Många olika faktorer bidrar till dem. Det faktum att händthet bidrar med en viss andel av variansen betyder inte att kön inte bidrar med en annan andel av variansen. Och sen finns slumpen som bidrar med en del av variansen. Mm. Sen är det så att vänsterhänta är vad, ungefär 5% av befolkningen. De som är, om vi nu bara utgår från den enkla basala kromosombaserade definitionen, så är det ungefär 50-50 när det gäller kön. Mm. Så right there har du liksom, det blir lite mer intressant för fler människor att fundera på vad den skillnaden kan ha för betydelse. Så att det är den här typen av förenklade antingen eller resonemang, eller dras extremfall, eller ovanliga tillstånd som är relativt ointressanta för den stora majoriteten, som fördärvar den här typen av debatter. Det finns systematiska skillnader när det gäller saker som sprider så mycket som spatialförmåga. Är det alldeles sant att ja, det finns en medelvärdesskillnad, det finns också väldigt stora skillnader inom respektive kön, och därmed blir det i det enskilda fallet inte jätteintressant att titta på medelvärdesskillnad. Men det finns en sak, och återigen, jag diskuterar det här i min bokrätt ingående. Det, för de flesta av oss är det inte så intressant om medelvärdesskillnaden är så relativt liten i förhållande till spridningen inom grupperna. Men går du ut på extremerna och letar efter de som ligger i den
i den översta promillen av en viss smaga, så kommer en rent genom statistikens lagar, så kommer en liten medelvärdesskillnad att ge gigantiska skillnader i antal individer som har den där extrema förmågan. Och bara ett sånt här exempel, då rätt ute på skolgården man spelar brännboll, så är det inte jättestora systematiska skillnader män eller killar eller tjejer, men försök få tjejer som skulle kunna hävda sig i baseballligan liksom på toppnivå. Det skulle bara innebära att de skulle inte kunna tävla, och där måste vi av den anledningen måste. Det finns en tjej som har försökt tävla i den manliga ligan och hon gjorde rätt bra ifrån sig. Men alltså, eftersom det där på extremen där vi liksom letar efter topprestationer blir så stora skillnader, så skulle det inte vara schysst och låta killar och tjejer tävla tillsammans i den sporten, och då gör man inte. Men det säger inte du, va? Nej, det säger inte jag. Alltså, min generella hypotes, tror jag, för den här diskussionen, för att ha någonting att bita i, det är att jag tycker man skulle avskaffa könsdiskrimineringen i samhället generellt. Man skulle aldrig diskriminera på grund av kön, för det är alltid någonting annat man är ute efter. Ofta har vi gjort det i onödan, liksom simhallar och omklädningsrum och så vidare. Vi kan individualisera om vi vill, eller också kan vi göra som i Platons idealstat, män och kvinnor tävlar nakna mot varandra eller så. Det är bara att ta den kulturella liksom bild av detta ni vill, men det där är enkla praktiska problem. Idrotten är väl det svåraste området, därför att rent fysisk prestationsförmåga är så skevt fördelad mellan det där vi konventionellt uppfattar som kön. Men tycker du då verkligen att kvinnor och män ska tävla? Ja, och det är du som har kommit på hur man ska åstadkomma detta. Det måste du väl känna till, att det är en av dina stora bidrag till debatten här. Man har ju tänkt ofta att kvinnor förlorar i så fall om de måste tävla mot män. Ja, men då gör vi en annan uppdelning än kvinnor och män. Vi gör en uppdelning efter de prestationsrelevanta egenskaperna. Det gör vi delvis redan i boxning och brottning och så. Den som är tyngst får inte möta den som är lättare och så. Och nu har du introducerat även testosteronnivåer som en möjlig grund. Alltså, du har bara tagit första steget här, men du godtar att man dopar sig ner till en viss nivå. Högst, och för att få tävla som kvinna, men det skulle man inte behöva beskriva det som, utan det här är en tävlingsklass där man ligger under en viss testosteronnivå. Man borde också, tycker jag, kunna få dopa sig upp till denna nivå, så att man ligger, inte bara dopa sig neråt. Men alltså, men den skulle typ, alla vilja dopa sig uppåt? Ja, precis. Ja, det tror jag. Ja, men då slår man ju huvudet i det där taket som du har satt. Så att då måste du gå in och tävla i en annan kategori, precis, ja, som boxaren om en väg. Vi ska ha några kategorier. Jo, vi ska ha kategorier, men inte kön. Nej, inte kön. Utan testosteronkategorier. Vi ska gå på sådana som viktkategorier. Alltså, testosteron är kanske lite än så länge primitivt. Det krävs mycket forskning för att vi ska kunna konstruera ett klasssystem där män och kvinnor kan tävla mot varandra på lika villkor. Och sen finns det naturligtvis klasser där bara män kommer att kunna tävla. De stora, tunga boxarna till exempel, än så länge i alla fall. När kvinnorna inte har lyckats dopa sig upp till dem. Men jag tror faktiskt att det är något konstigt att könsdiskriminering ska vara komilfå någonstans i samhället, och det är det inom idrotten. Men som sagt, jag tycker du har öppnat dörren till en möjlighet här när man får dopa man sig in nu, i eller? En viss Angelica, varsågod. Ja, för första är inte jag som har föreslagit någonting. Nej, här men din forskning ligger bakom. Men får jag ge en liten kort bakgrund, eller? Ja, visst. Ja. Nej, för det vi pratar om här är ju då att vi har fått mer och mer kunskap om att den faktorn som kanske bäst förklarar könsskillnaden i fysisk prestation eller idrottsförmåga, det är testosteronnivån. Och då är det så att i normalfallet då så producerar män 10-20 gånger högre halt i testosteron. Och i normalfallet så är det ingen överlappning mellan den kvinnliga könshormonnivån och den manliga. Så det är en väldigt stor skillnad. Så är det 10-20 gånger mer? 10-20 okay. gånger. Det är en enorm skillnad. Det är väldigt mycket. Och vi vet att testosteron direkt stimulerar uppbyggnaden av
muskelmassa, benmassa, stimulera nybildningen av röda blodkroppar som är viktiga för det här med cellernas syreupptagningsförmåga och så vidare och så vidare. Och då kan vi kan säga att vi har närmat oss det att forskarsamhället är nästan överens om att testosteron är den viktigaste faktorn. Och då är det så att det finns väldigt ovanliga fall där just kvinnor kan ha manlig kromosomuppsättning. De kan ha manliga könskörtlar, det vill säga inte äggstockar utan testiklar. Och de kan producera 10-20 gånger högre testosteronnivåer, precis som andra män. Och då är frågan, är det rättvist att de ska få tävla med kvinnor som har en normal testosteronnivå? Och då har det varit mycket diskussioner om, är det här för första en fördel i prestationsförmåga? Ja. Och då kan man säga, bara för en 5-10 år sedan kunde vi inte svara på det. Därför att nästan alla studier var gjorda på män. Och det är mycket enklare att studera hormonella faktorer på män. Därför att män är lite... kvinnor har ju menstruationscykeln och så vidare. Ja, det är därför jag tycker kvinnor är så intressanta. Men i alla fall... Ja, det tycker jag med. Ja, vad bra. Du är överens där också. Men i alla fall, så att det har gjorts väldigt lite på kvinnor. Och sen såklart att ge kvinnor testosteron, det medför ju vissa risker. Så det har inte varit lätt att göra den typen av studier. Men idag vet vi att testosteronnivån i blodet har samband med idrottslig prestationsförmåga både hos kvinnor och hos män. Och vi vet att om en kvinna har en klart förhöjd nivå, vi har inte kunnat testa ända upp i manlig nivå, för det får vi inte etiskt tillstånd till, men halva den manliga nivån, så ökar det i genomsnitt prestationsförmågan när det gäller uthållighet 8,5%. Alla som är intresserade av idrott vet vilken enorm fördel det är. Mm. Så att idag så vet vi att det är en fördel. Så det är väldigt... Jag fick lära mig, så det är jättekul att vara med, för jag får lära mig saker som är viktiga. Men jag kan bara komplettera den här bilden, att den här tydliga effekten av testosteron för de här olika fysiska prestationsparametrarna, det har ju parallellt med det så har följt en forskning som har visat att testosteron i en tidigare fas av livet, när kroppen organiseras, också är den faktor som har de fullständigt avgörande effekterna för hur den organiseras och inte minst för hur hjärnan organiseras. Mm. Och då blir det lite konstigt för mig, för att om man tittar ute i samhället så är det så här att det är allt mera relativiserat och allt mera så här, det finns väl inga skillnader, allting är gradskillnader och så där. Och detta är en utveckling som pågår samtidigt som forskningen allt mera tydligt ser att titta här har vi icke-överlappande fördelningar av testosteronnivåer och konsekvenser för muskelstyrka. När det gäller hjärnutveckling så har vi de här väldigt välkartlagda processerna som gör att om testosteron förekommer under fosterlivet i en kritisk fas, då kommer hjärnan att organiseras på ett sätt. Om det inte förekommer så kommer det att organiseras på ett lite annorlunda sätt. Och där kan man då inte säga en sak om alla de här skillnaderna, för vissa av dem kommer att bli jättestora och i det närmaste kategoriska. Medan många andra kommer bara bli såna här som vi pratade om, specialförmåga, att de fördelningarna dras isär på ett sätt som inte blir jätteviktigt för de flesta av oss, som ligger liksom inom normalfördelningens 95%, men blir viktiga där. Så att, och till sist då, om testosteron ska förekomma i organismen eller inte, det avgörs ju i normalfallet av en enda gen på Y-kromosomen, eller hur? Mm. Så det är vi nere på en kaskad där vi liksom kartlagt, okej, Y-kromosomen, ja eller nej, om Y-kromosomens specifika könsbestämmande gen aktiveras på det sätt som är det normala, då produceras testosteron, då följer de här. Så vi har kaskaden rätt tydlig för oss, har vi inte det?
Ja, alltså, jag tycker det är jätteintressant att diskutera det här med biologiska faktorers inverkan på också identitet och beteende. För att det som mest diskuteras i samhället, det är det här sociokulturella. Och just det här exemplet som du nämnde, det finns ju en sjukdom där till exempel flickfoster utsätts för väldigt höga nivåer av manligt könshormon under fosterlivet. Och det vet vi, det kan påverka deras beteende. Man har till exempel då studerat deras lekbeteende och kunnat visa att de hellre föredrar att leka med bilar än med dockor. Så där fick de som tror att det bara är sociokulturella faktorer som påverkar det här med beteende. Det påverkar också att de i högre grad väljer ett typiskt manligt yrke. Ingenjör, elektriker eller liknande. Och att det är vanligt att de är homosexuella, lesbiska. Så att det betyder att hormoner i en kritisk period och särskilt under fosterutvecklingen kan påverka både beteende, sexualitet och identitet. Ja. Tror du? Bara en detalj där de kastar som en jag och hennes kategori där. Att hon har ju Y-kromosom, men hon har ändå inte utvecklat kvinnliga, manliga könsorgan, yttre könsorgan. Vet du det? Nej, jag tror mig veta det. Hon har reagerat annorlunda ändå. Ja, jag trodde att jag visste det. Nej, det skulle hon kunna, Angelica, skulle hon kunna ha de testosteronnivåerna om hon inte hade testiklar? Nej, testiklar har hon. Som jag har fått det beskrivet för mig så har hon testiklar, men de har inte, hon har inget skrotum, hon har inte... Men det finns det ju pojkar som inte har heller, så det har ju inget med saken att göra. Jag tycker inte vi ska diskutera hennes fall så i detalj. Enkla poäng bara här är att det är klart att testosteronnivåer är en sån faktor som bestämmer vilken fysisk prestationsförmåga man har, och du har undersökt speciellt de här tjejerna då, med vad den variationen innebär där. Men det gäller ju också männen då, alltså att variationen är av stor betydelse. Och då kan man tycka att det är orättvist att någon som har en högre nivå som Castor Semenya ska få vinna över de som har en lägre nivå som det man kunde kalla vanliga kvinnor. Men samma rättviseresonemang måste ju kunna föras inom klasserna, det vi kallar män. Vissa är favoriserade av naturen så att de har högre naturliga testosteronnivåer. De kan vinna över de som har lägre testosteronnivåer. Vissa skidåkare som män, Tiranta, har en konstig mutation som gör att hans EPO, hans får högre nivåer av hemoglobin i blodet än vad andra har. Naturen är full av sådana orättvisor och skillnader. Och det jag trodde att du hade velat lansera nu är ett försök att etablera rättvisa så tillvida att man inte behöver tävla mot dem som är naturligt mycket överlägsna en själv. Utan vi gör ett nytt klasssystem. Och sen kanske man också kan få dopa sig in i det. Det behöver inte egentligen uppehållas vid. Det är bara den första enkla tanken att man får tävla mot sina jämlikar rent fysiskt prestationsmässigt. Så jag har en radikal tanke här. Jag kan säga att jag tycker i princip att forskningens roll är inte att tala om för folk hur de ska göra. Det forskningen ska göra är att berätta hur biologin fungerar. Så jag tycker att de som tävlar i de här sporterna är ju de man skulle vilja fråga. Vill de organisera sin sport så att män och kvinnor tävlar tillsammans? Så har jag ju inga synpunkter på det. Om de som jag misstänker och de gånger man frågat oftast tycker att i prestationssporter så vore det inte rimligt utan de vill tävla separat, då respekterar jag det. Så att jag vet inte varför vi ska sitta och ha några åsikter om hur de ska inrätta sina idrottsgrenar. Alltså jag tycker även om man håller på med vetenskap har man rätt att ha åsikter om hur samhället bör se ut. Fast problemet är att när man rör ihop det som är forskningsbakgrund och den här typen av åsikter så använder man sin forskarauktoritet för att säga saker där man egentligen inte har någon större auktoritet än vilken medborgare som helst. Jag har inget mandat att tala om för folk hur de ska organisera sina idrottsligor. Däremot kan jag berätta för dem att antagligen är det så att om de delar upp det baserat på kön så blir det en grovsållning som gör att folk med 50
30-50% mer muskelmassa kommer att tävla mot varandra, och de som inte har den muskelmassan kommer att få tävla mot varandra. Och det verkar som så här långt. De flesta idrottare tycker det är en rimlig indelning. Men får man kommentera? Nej, jag menar, jag tycker du har en intressant idé. För nu har vi den här uppdelningen i kön, och då är det två kategorier. Vi har inte en tredje kategori med män till exempel som har superhöga testosteronnivåer, utan vi har de här två kategorierna. Och ett alternativt system skulle ju vara då att dela in i olika kategorier utifrån testosteronnivåer, eller hur? Mm. Men grejen är, den stora skillnaden är ju då att då har vi ju inte den här binära uppdelningen utan överlappning, utan då kommer du ju ha allt ifrån superlåga testosteronnivåer och ända till väldigt, väldigt höga testosteronnivåer. Men det kommer ju gå i varandra så här. Så vad ska du ha för uppdelning? Ja, då har du från 1 nanomol per liter till 5 nanomol per liter, och sen har du från 5,1 till 10. Jaha, och vad ska den vara där då, som varierar mellan 4,95 och 5,1? Det, liksom, det funkar inte alltså i praktiken, men det är en väldigt, väldigt intressant idé. Jag tror att säkert är det väldigt svårt. Och det är inte, jag är inte övertygad om att det ska gå på testosteronnivåer heller, utan det är ju de där faktorerna som är direkt avgörande för prestationsförmågan som är viktig. Och vi gör ju grova sådana uppdelningar redan i sporter. Vi är tungvikt, mellanvikt och så vidare. De får inte mötas, och man, så man har en klassindelning. Om man går vidare på den tanken, för det tror jag skulle ändå vara välgörande, skulle man kunna uppnå det som man uppnår i vissa sporter idag, som ridsport och så, att tjejer får besegra män i idrott. Det tror jag är välgörande överhuvudtaget på samhällsklimatet. Så att om man kan organisera sporten så att man möter jämställda med avseende på fysiska egenskaper, motståndare i viktklasser, längdklasser och annat sånt, så skulle vi få ett intressantare idrottsliv. Och sen är min syn på forskarens uppgift annorlunda än din. Alltså, om inte vi har rätt att ha uppfattningar i politik och hur folk ska organisera sina liv, vem ska då bära upp det politiska livet? Och så. Alla. Just forskarna måste vara tydliga. Alla. Ja, alla. Ja, men jag ingår i alla. Ja. Nej, men, fast vi har, alltså det finns ju det här klassiska problemet. Va? Linus Pauling var Nobelpristagare, så alla visste att han var smart. Och han var smart när han sysslade med det han forskade på. Sen fick Linus Pauling för sig att det var hans jobb att tala om för folk att de skulle göra andra saker, där han hade noll expertkompetens, och då blev det bara dumheter. Men eftersom han var Nobelpristagare så blev det dumheter som fick fördunkla synen på folk ganska mycket. Så jag tror vi som forskare ska akta oss väldigt noga och fundera på när talar vi egenskap av personer som har någon slags specialkunskap som är av värde och som är viktig att vi delar med oss. När tar vi ställning som i frågor som i princip alla behöver ta ställning till. Sen är det ju också så. Det här med, återigen, det är kul att prata testosteron eller kön, och då blir det så här, en sak är det som man kan hålla i tanken åt gången. Jag bara skjuta in. Förlåt, men det är ju inte bara testosteronnivåerna som påverkar prestationsförmågan. Hur ska du få in det här? Så du har i prestationssporter så har du testosteronnivå, du har kroppslängd, du har 15 andra egenskaper, jag inte ska trött. Det är ju därför det är ohållbart att försöka göra så. Utan man försöker skapa rimliga kluster av folk som någorlunda är jämspelta. Det är ju bara det är en pragmatisk indelning. Och den mest pragmatiska indelningen så här långt som någon har kommit på, det är utifrån kön. Kommer vi på någon bättre och idrottarna bestämmer sig för att de hellre vill ha den, har jag inga problem med det. Men än så länge ser jag inte riktigt den runt hörnet. Mm. Ja, men det är ju precis som du säger, va? Att det är ju bara utifrån de biologiska könen som vi kan diskriminera utifrån testosteron. Om vi tar bort det här med könsindelningen, då är det ju inte bara testosteron som spelar roll, utan det är ju massor med andra fysiska egenskaper och även psykologiska egenskaper som spelar roll. Så vi får inte den här enkla uppdelningen. Men vad jag tror också, det är att det här med kön, det är ju så laddat och känsligt, så vi kanske inte ska kalla det.
vi kanske inte ska kalla det kön, utan man har ju pratat om att man ska ha så att säga ett idrottsligt kön. Och man kan kalla det någonting helt annorlunda. För att det man förväxlar det här med när man pratar om det här regelverket som finns då för att bestämma vilka kvinnor kan få tävla i kvinnlig kategori. Och det finns också ett regelverk för transsexuella. Nu tappade jag bort vad jag skulle säga. Men vi får fler kategorier ändå, än bara män och kvinnor. Vi skulle kunna ha Vänta, vad var det jag tänkte säga då? Jag tappar bort det. Men du vill ställa en fråga. Passa jag på här. Får jag bara säga vad jag ville skjuta in förut? Att min kollega Lars Bergström har sagt att man säger att vi måste kunna hålla två tankar i huvudet samtidigt. Det går inte, anser han. Nej, jag kunde uppenbarligen inte det. Nej, men jag vill fråga så här. Finns det ändå inte en risk att vi drar fel slutsatser ibland därför att vi är så fast i det här könskategoritänkandet? Jag ska ta då ett exempel på detta. Det lär vara så att IQ-forskningen, alltså hur klarar vi IQ-tester? Vi följer då en normalfördelningskurva, alltså människor som grupp följer en normalfördelningskurva. Om jag har förstått det rätt så är det samma medelvärde för män och kvinnor, men männens normalfördelningskurva är bredare, vilket innebär att fler idioter och fler genier, kan man säga enkelt uttryckt, i den normalfördelningskurvan. Och då tänker jag så här, då kanske en massa människor omedelbart tänker så här, ja men det är därför nästan alla professorer i matematik är män. Men då visar det sig att om man testar IQ på de här matematikprofessorerna så ligger de inte alls där ute i den här så att säga genisvansen, utan ligger mycket närmare. De ligger naturligtvis inte på den underbegåvade sidan, men de ligger mycket närmare liksom. Så att det kan inte vara förklaringen till att det nästan bara är män som är matematikprofessorer. Alltså så måste det finnas andra förklaringar som skulle kunna vara kulturella, sociala och så vidare. Vad säger ni om detta? Det finns en omfattande forskning i USA som har följt specialbegåvade ungdomar initialt. Tjejer och killar, så alla jätteduktiga, lika i IQ-nivåer. Man ser, och de blir lika, vi brukar tala om, finns åtminstone fyra komponenter som går in i det här som är IQ. Och tjejerna är regelmässigt duktigare på den verbala komponenten, killar regelmässigt ungefär lika mycket bättre på spatialt, vilket i sin tur korrelerar starkt med matematisk förmåga. Mm. Sen har man ju följt de här upp i vuxenlivet, och att säga att det här att det är så här forskning med en agenda. Om man gör det här på ett förutsättningslöst sätt och bara kartlägger det här och följer vart de här ungdomarna vägen och sen korrigerar för så mycket man kan av störande faktorer. Så det är rätt uppenbart att det går lika bra för dem i livet. De är alla jättebegåvade. Mm. De väljer olika vägar och du får en överrepresentation av killar i matematiskt intensiva naturvetenskaper, och du får motsvarande överskott av tjejer i biologiska och samhällsinriktade vetenskaper. Så det finns ju en hel cottage-industri, jag vet inte vad man säger på svenska, så det finns en hel liten bransch som ägnar sig åt att selektivt plocka enskilda datapunkter för att säga, titta, det var inte så där som folk sa. Jag är lite trött på den. För om man tar in totaliteten av forskningsdata så är bilden så oerhört tydlig, och det finns så mycket gedigen forskning så att det blir väldigt tröttsamt i längden. De här enstaka, ja, men titta, här är något som avviker, alltså var all den där forskningen fel. Mm. Får jag kommentera någonting? För att du pratar om matematikprofessorer, och det innebär ju att de här individerna har gjort en karriär. Mm. Och det tror jag spelar roll. Och det är någonting som man inte, som är ganska känsligt att prata om i samhället. Jag tror att vi kan vara överens om att kvinnor är lika begåvade som män, så att säga. Men det är fler män som gör karriär. Och man förvånas hela tiden. Hur kommer det sig? Vi har gjort så mycket satsningar för jämlikhet. Och varför är det så få kvinnor i företagsledningar och så vidare? Kan det vara så här? Det är säkert intressant, men kan det vara så här att det faktiskt är en mindre andel kvinnor
som vill göra karriär. Där, jag säger inte att det är sant, men det är bara en liten tankeexperiment. Hypotes. För att det kostar att göra karriär. Jag har själv gjort och jag försöker fortfarande. Det kostar, det har ett pris. Kan det vara så att faktiskt kvinnor inte i lika hög grad vill göra karriär? Inte lika tävlingsinriktade kanske och så. Ja, för det kostar, och det ser jag också i den kliniska vardagen, så att säga, att det är många kvinnor som inte riktigt mäktar med att både göra karriär men också vilja ta hand om familj och barn och andra. Jo, men det är en klassisk analys, det är ju ingen konstig analys. Och vi får inte blunda för det, och det är ju inte fult, så att säga. Och vi får inte lägga till, ja, men det där skulle väl alla egentligen gå med på då, att också ens vilja är formad olika och så på det sättet. Men om du lägger till att det finns en biologisk förklaring till denna skilda viljeinriktning, så det är en ytterligare komponent i det du säger. Och det är det jag tror att det är. Du tror att det är det, men alltså, jag hade en otroligt ögonöppnande upplevelse tidigt i min bana. Och låt mig säga det mot bakgrund av att jag, nu när jag kommit lite längre, så har jag varit mentor åt ett antal fantastiskt duktiga och fantastiskt framgångsrika kvinnliga forskare som har gjort fantastiska karriärer inom vetenskapen. Så att jag verkligen, när de kvinnliga kollegorna vill göra det, så tycker jag det är jätteroligt, gör allt jag kan. Men tidigt i min bana, så när jag började sätta upp min forskargrupp och var fortfarande på samma ställe där du är nu, så kom det förbi en läkarstudent, en kvinnlig sådan, väldigt bra påbrå, på goda forskningsgener i familjen, om man säger så säger jag inte mera. Och hon var den smartaste student jag hade sett passera. Så hon gjorde ett fördjupningsarbete på vårt labb. Alla älskade henne. Det var uppenbart att det här var en supertalang. Och jag, som höll på att bygga min forskargrupp, undrade, vad kan vi göra för att få dig att doktorera hos oss? Och hon undvek mig i veckor. Till slut så bokade hon in ett samtal. Och så satte hon ner mig i stolen och sa, hörru du, tror du inte att jag förstår att jag skulle kunna göra en fantastisk akademisk karriär om jag ville? Det förstår jag, men du bara utgår ifrån att jag måste vilja det bara för att jag kan. Det vill jag inte. Mm. Och sen så tackade hon för sig, och sen så blev hon allmänläkare och skickade mig julkort ett antal år efter, där hon berättade hur hon uppskattade att inte behöva ägna sig åt alla dumma saker som hon hade sett mig liksom inte få dygnet och så här. Jag fick mig en tankeställare och konstaterade på något sätt, sen dess har det liksom på något mera utkristalliserats i ett tydligt formulerat resonemang. Vi måste förstås eliminera alla orättvisa hinder för tjejer som vill göra de karriärer som killar gör. Och här sitter ju ett exempel på en person som har kunnat göra det och uppenbarligen tyckte att det har varit värt det. Och då är det något jag uppskattar, respekterar och beundrar. Vi måste också tillåta oss tanken att om vi eliminerar alla hindren och det ändå statistiskt sett blir så att det är fler killar som är korkade nog att vilja offra de saker jag nu börjar fatta i viktiga livet för att hänga på labbet, så är det kanske inte världens bästa idé att vi tvingar tjejerna till att göra samma sak till dess att det blir ett exakt 50-50 utfall. Hörrni, nu är tiden går oerhört fort. Om vi ska hinna med någon publikfråga så måste vi ta den nu. Är det någon som har en fråga? Och då ska det vara en fråga och inte en plädering. Det är viktigt, annars kommer vi inte hinna. Där har vi en fråga. I den här diskussionen då, när det gäller karriär, då undrar jag hur mycket tror ni kan man ha med sociala faktorer att göra? För det är en diskussion som ofta förs. Och också hur mycket tror ni kan ha med den reproduktiva som du pratade om eller nämnde lite snabbt, just det här med att ta hand om familj. Finns det någon relevant statistik där, tror ni, just det här med att välja karriär eller välja familjen? Fast jag har gjort en liten, väldigt informell studie, men den utfaller med hyfsad statistisk signifikans. Jag har nämligen tittat på reproduktiva outcomes för de av mina adepter som fortsatte och in i forskningen efter de hade doktorerat, och de som inte gjorde det. Det är ingen skillnad. Så att lite på skoj så. Det går, vi måste förstås bygga det akademiska livet och resten av samhället så att det ska gå att ha familj och ett vettigt liv, vare sig man är kille eller tjej,
och ändå ta tillvara sin talang. Det, och vi är inte där. Det finns många hinder, men det är ju samtidigt oändligt mycket bättre än vad det var bara när jag började inom akademin. Men så det är klart att det är både och, återigen. Och det som hindrar folk från att göra de saker de vill, det måste vi få bort. Men att när det väl är borta så kanske det ändå kommer att visa sig att vi väljer olika. Och då tycker jag personligen att då får vi respektera det. Jag har ju jobbat inom ett område som har varit extremt könssegregerat. Det är ju nästan bara män som håller på med filosofi. Inte bara i vårt land utan på många andra håll också. Men det som har hänt nu på senare år är ju att det kommer in kvinnor i ämnet. Och det är inget problem för dem att vara lika duktiga som de män som de konkurrerar med. Så att det måste ju ha varit någon sorts social spärr där. Det är inte så att kvinnor är på något vis programmerat ointresserade filosofiska frågor. Det är inte så att de inte äger den begåvning som behövs för det. Alltså, i och för sig tror jag att du sa något viktigt tidigare. Det är lätt att vi som tillhör den akademiska världen tror att vi är så jävla intelligenta. Att det är det som gör att vi har framgång när vi har framgång. Jag tror inte att det är som sagt, det är oftast inte de där mensa-personerna som gör en akademisk karriär. Mm. Det är andra faktorer också som avgör om man har framgång i forskningen. Mm. Det är ju helt självklart att det är sociokulturella faktorer som kan påverka det, va? Men vi pratar inte lika mycket om att även biologiska faktorer skulle kunna påverka. Mm. Det var min poäng. Ja. En fråga till har vi där uppe. Ja, bara en sån här fråga. Om vi blickar framåt en 40-50 år med den tekniska utveckling vi har, kommer kön överhuvudtaget vara relevant när vi väl når dit? Kommer vi kunna påverka exakt precis vad vi vill vara? Tänker om vi har så här automatiska, vad heter det, livmödrar, konstgjorda livmödrar så att barn... Ektogenes. Vad heter det? Ektogenes. Att, ja, man driver... att man odlar barnen i maskiner istället. Mm. Jag är övertygad om att samhället kommer se annorlunda ut om 50 år. Kanske lite på gott och ont, för att jag råkar tycka att det är lite spännande med kön också. Och ytterst så ska det ju vara laddning, att det ska vara vissa olikheter för att ge attraktion och spänning och så. Och blir det inte det och det går ihop så här, ja då blir det väl andra laddningar då men det blir inte på samma sätt. Det kan bli laddning även om det inte bara två kön, utan det kanske krävs fyra för att göra ett barn. Så vad jag tror är att det kommer att se annorlunda ut, absolut. Det är alltid något man kan känna sig säker på. De här möjligheterna kommer att bli fler på sätt som vi idag kanske inte kan föreställa oss. Och det stora flertalet kommer att fortsätta att leva ungefär som arten har gjort i 300 000 år. För det där ligger så djupt i oss. Jag skulle tro att det finns värden med att få barn till världen i en familj som går förlorade om man kan trycka in en slant och få ut någonting ur en automat. Mm. Om man vi hade en fråga här också, va? Det kommer en mick här. Jag ville fråga om våldsbenägenhet och kopplat till kön. Om vi tittar utanför den svenska horisonten så ser vi ju det mycket tydligt att det är väl män som startar krig och utövar våld i första hand, inte första hand mot män, jo i första hand mot män kanske, men också mot kvinnor. Hur är det kopplat till kön, våldsbenägenheten? Jag tittar på mig. Jag hoppas att du ska säga något. Ja, jag tror inte jag har något riktigt bra att säga där, men jag menar... Det finns ju genomsnittsskillnader mellan kvinnor och män i beteende. Det är väl en jättestor skillnad på just den här punkten. Män är mer... Ja, men om vi tar allmänna beteenden så är ju män mer dominanta. De är mer... Det här genomsnittsskillnader nu. De är mer dominanta, mer tävlingsinriktade och mer aggressiva. De är bättre på att ljuga, de är mindre empatiska, bla bla bla. Och det här tillsammans gör ju naturligtvis att skulle kunna förklara
även... Är det inte framförallt unga män som är en riskfaktor? Sådana som Karl den 12 och sådana när de får mycket makt. Ja. Så det är tur att politiker idag är lite äldre egentligen. Men alltså, ja, det är ganska låg medelålder på dem. det lite mindre diplomatiska sättet att säga det jag tror du säger, Angelica, är ju att nästan alla mord i världen begås av män. Om vi tittar på de enstaka individer som föds med en extra Y-kromosom och hamnar i en kategori av ännu högre testosteronnivåer, så är de starkt överrepresenterade i våldsbrottslighet. Och det talar ju sitt tydliga språk. Och återigen är det en sån här paradox i mitt huvud. Därför att jag tror att väldigt många som är angelägna att sudda ut könsroller och sånt här är också personer som tycker att det är förskräckligt att män ägnar sig åt våld och inte sällan blir kvinnor det våldets offer. Jag tror att början till att begripa vad det är som pågår och att göra någonting åt det är ju att förstå att det finns de här skillnaderna så att vi faktiskt kan göra någonting åt dem. Och så att... Men göra någonting åt det, menar du biologiska ingrepp? Jag vill fråga en sak. Vi har bara 5 minuter kvar nu. Nej, vi har bara... Ja, men vi har bara 5 minuter kvar. Jag vill ställa den här frågan också. Vi har ju en diskussion i samhällsdebatten nu om könsdysfori. Unga människor som säger, jag är född i fel kropp, jag vill bli opererad. Vad tänker ni kring detta? Är vi på väg att göra ett farligt experiment med det här? Och alltså en viktig bakgrund till det här, kom ihåg, människans hjärna och därmed kognitiva förmåga och psykologi är inte färdigmognad förrän vid 25 års ålder. Och de delar av hjärnan som är viktigast för att förstå konsekvenserna av en handling idag, vad de kommer att bli i framtiden, det är precis de som mognar sist. Frontalloberna. Jag blir livrädd när man börjar utifrån politiska drivkrafter för att tillgodose högljudda opinioner tillåta barn som inte har den mognaden göra saker med sina kroppar som blir oåterkalleliga och som det finns stor risk att de ångrar. Om en vuxen, fullmogen människa känner att vi har ju alltid haft det här, fast det har inte varit de volymerna, och om en människa som har haft möjlighet att reflektera, mogna och står fast vid att den känner, så är det självklart någonting vi ska respektera. Jag blir livrädd när personer som i princip är barn... Håller ni med om detta? Ja, jag håller med. Ja. Absolut. Tyvärr, det finns det är inte någonting vi håller med. Det är ju inte bara så att säga, operativa kirurgiska ingrepp som kan vara irreversibla, utan även hormoner hos en ung individ kan ju ge så att säga, bestående effekter, oåterkalliga effekter. Så att, jag håller verkligen med om den oron. Tror ni att ni som debattörer i det offentliga samtalet kan bidra till att man inte går den här vägen? Eller är det farligt? Är det på väg att gå åt fel håll? Eller kommer vi få en lagstiftning? Det här blir ett test, Marcus, på nu om du är beredd att uttala dig här i denna politiska fråga med din vetenskapliga auktoritet. Regeringen har lagt ett lagförslag på det här en gång. Statens medicins etiska råd sa tvärt nej. Ja. Av precis de själv gör uppe här. Man skäller på populister från regeringens sida, men vad är det man gör? Man kommer tillbaka därför att det här tror man kan tillgodose opinioner. Jag tror att vi som funderar kring de här aspekterna är lika fundersamma idag som vi var då. Hörrni, vi måste bryta. Det kommer bli filmvisning här, har jag förstått, så vi får inte dra över tiden. Stort tack för att ni kom. Tack för att ni kom. Tack.